Jag har väl hällt någon morgon att man ångrar sig. Det har du väl gjort. Nej, det är någon timme ibland, men sen går det över och då tycker jag att allt är bra igen liksom. Jag tycker att korna, varje djur är en personlighet. Det är precis som människor. Och dels att de är kompisar, jobbar kompisar. Det är ju så. Så ja, det är ett fascinerande liv tycker jag. Jo, det här är ju faktiskt Sveriges farligaste bransch. Och det är jättemånga människor som dör varje år i den här branschen. I år är det 6 stycken som har dött redan. Och i största lag så är det djur som har orsaken till det. Sen är det även maskiner ibland. Det är skydd som inte finns där de ska vara. Och folk fastnar och dör av det. Den stora svårigheten i den här branschen det är ju priserna. Rätt som det är så kan ju priset sjunka med 30%. Och det finns ju vissa företag då som inte ger sina anställda de rättigheterna de har. Dels inte får de lönerna de ska ha och sen kanske de inte är försäkrade heller. Å ena sidan så förstår jag att det finns inte ekonomin på alla gårdar heller. Ja, det vi försöker göra på den här gården det är att vi inte jobbar själva med djuren utan att vi är 2 stycken minst. Och sen att vi försöker att inte ha för långa arbetsdagar utan vi kör våra 8 timmar. Men det sista man ska dra in på är personalen för de är nog bland det viktigaste man har.